Hej på er och välkomna till Trollhättans jazzförening. Och vi ska idag få njuta av Martina Almgren och hennes band. Det är ju väldigt märkligt år det här. Det här är våran andra konsert den här säsongen, den här höstterminen. Och det är den sista. Jag står här med vårt fina programblad och de flesta konserterna här är framskjutna till framtiden helt enkelt. Vi vet inte hur det blir med det. Men förhoppningsvis så kan vi kanske köra vårprogrammet som vi har tänkt. Det är lite annorlunda i år för att vi är nu en förening som inte har några medlemmar. Vi har inte sålt ett enda medlemskort i år. Och vi får heller inga intäkter på dörren, inga entréavgifter. Så vi blir jätteglada om ni vill bidra med en slant till vårt Swish-nummer. Jag kan säga det så här, det är 123-653-4010. Och det här numret dyker upp under konsertens gång några gånger. Och så ni hinner hämta papper och penna och skriva ner det. Så att swisha gärna en slant och bidra till kulturen här i Trollhättan. Eller sätt in ert medlemsavgiften ska jag säga, på 300 kronor. Så skickar vi medlemskortet till er. Då har ni löst det för våren. Ja, som sagt, Martina Almgren. Jag vill bara ställa en liten fråga här till dig. Vad är det för musik som vi ska få lyssna på här idag? Jo, vi kommer att spela tonsättningar som jag har gjort av den indisk-bengaliska poeten Tagore. Så det är det vi kommer att höra. Ja, och det blir ett set och ungefär en timme långt. Ja, ungefär det tror jag. Vi har ingen klocka med mig, nej, men ungefär. Vi kör. Mm. Och sen så har jag en fråga till här, till Ahmed. Ahmed. Och jag pratar svenska, men du svarar på engelska, men du förstår svenska. Vad är det du spelar för någonting? This is an oud. It's like luta with 11 string fretless instrument. Ja. Och är den väldigt vanlig i öst? Mellanöstern. Mellanöstern är den vanlig. Mm. Hur många strängar har den? It's 11. 11 strängar. Strängar, ja. Ja. Tackar. Så det var alltså Ahmad Al-Kadib på oud. Och vi har då även Ove Almgren som spelar en akustisk basgitarr. Det är också lite annorlunda. Och så har vi Karin Burman på sång från Trollhättan. Och Martina då Almgren som är trumslagare och kompositör. Så nu kör vi. Varsågoda. The song I came to sing remains unsung to this day. I'm waiting. Oh, I am waiting. I have spent my days in stringing and in on
unstringing my instrument. The time has not come true, the words haven't been rightly said. Of wishing in my heart. Seen his face, nor have I listened to his voice. Only I have heard his gentle footsteps from the road before my house. But the words has not been lit. I cannot ask him into my house. Ja, det här känns ju ganska konstigt för oss att nu riktar vi oss till er som sitter där ute, men inte till. Vi är i en sal där det inte finns någon publik, men vi är väldigt glada att få spela och det är väldigt roligt att få spela för er som sitter vid era datorer eller mobiler och lyssnar. Jag ska fixa till den här så där lite grann. Jo, Martina Almgren, This Song of Mine. Det är alltså poesi som jag har hittat av den indisk-bengaliska poeten Rabindranath Tagore. Och jag ska bara berätta lite kort om Tagore. Han var inte bara poet, han var konstnär, också själv kompositör, författare. Och han var den första som utomeuropé som fick Nobelpriset 1913 redan. Han var också pedagog och han var också samtida med Gandhi och frihetskämpe. Så att han hade många olika fält han verkade inom. Det var en slump egentligen att jag hittade hans poesi. Jag var ute efter att hitta en liten dikt om blommor. Så jag letade, jag googlade och letade.
Och så hittade jag en dikt då, som blev den första som jag tonsatte. Och sen blev det som att jag hittade fler och fler av honom. Jag tycker det är mycket poesi som är, när handlar om gemenskap, längtan, kärlek, livet, tankar om livet. Och det tilltalade mig så att det blev en samling av sånger här. Och för, nu fick vi ju en fin presentation om musikerna, men jag vill ändå säga, påminna igen. Vi har Karin Burman som sjunger, Ahmad Al-Khatib som spelar ord, Ove Almgren som spelar akustisk basgitarr. Här. Nu kommer det en sång som heter I Thought. I thought that my voyage had come to its end, and the last limit of my powers, and that the path before me was thy provisions were exhausted, and the time come to take shelter in a silent obscurity. Thank you.
Revealed with its wonders. Tack ska ni ha. Här kommer en kärleksdikt. I dreamt that she sat by my head. Karin och jag har pratat lite om, vi har läst på lite om Tagore och hittat uppgifter om att han var ju väldigt framgångsrik på väldigt många områden, men med kärlek så var det lite komplicerat för honom. Han var väldigt förälskad i sin äldsta brors eller en äldre brors fru. Och den kärleken var besparad. Vi tror inte att det någonsin blev någonting av detta. Men han hade det svårt och olyckligt med det. Så att här kommer vad vi tror är en dikt om den olyckliga kärleken. I dreamt. I dreamt that you sat by my head, tender.
tenderly ruffling my hair with her fingers. Playing the melody by her touch, I looked at her face and struggled with my tears. Till the agony of unspoken word burst. My sleep like a bubble. I sat up and saw the glow of the Milky Way above our window. Like a word of silence, a fire. She had a dream that rhymed with mine. The night is black and the forest has no end. A million people thread it in a million ways. Darkness, but where are we at home? Of that we are unaware. But we have this faith that a lifetime bliss will appear any minute with a smile upon its lips. Of songs, brush us, pass us, gives us delightful shots. La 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 la
million people thread it in a million ways. Then peradventure there's a flash of lightning. Whomever I see that instant I fall in love with. I call that person and cry, this life's blessed. For your sake, such mile have I traversed, all those sappers who came close and moved on. I don't know if they exist or not. Det här sista som vi spelade var en låt eller en sång som heter The Night is Black and the Forest has no end. Flera av Tagoras dikter börjar med något som känns som att det här känns svårt och hopplöst. Och sen så arbetar han sig fram till att någon tanke om att världen ändå är fantastisk och det finns öppningar. Så tycker jag den här The Night is Black var till exempel. Och jag kan inte nog säga hur underbart det är att ha skrivit den här musiken och sen spela det med de här fantastiska musikerna. Får höra hur de gör det till sitt och improviserar, spelar det jag har skrivit och tillför sitt eget. Så att det är alldeles underbart för mig. Alla låtar som vi spelar finns på en skiva som heter This Song of Mine. Men det finns en låt som vi ska spela nu som är alldeles ny. Vi spelade den för första gången för ett par dagar sedan på Pustervik i Göteborg. Och nu ska vi spela den igen. Jag ska ta och hämta mitt papper här och läsa texten, tänkte jag. För det är också en text som talar om att vi människor, vi tillhör varandra, vi tillhör det stora alltet. The same stream of life that runs through my veins night and day runs through the world and dances in rhythmic measures. Den kommer här. The same stream of life that runs through my veins night and day runs through the world. Runs through the world.
I can feel. Vi får lite försynta applåder från de få människor som sitter där framför oss. Jo, nu kommer ju helt enkelt själva titelspåret till skivan This Song of Mine, eller till, om man säger, hela det här projektet. Ja, This Song of Mine heter den. This song of mine will wind its music around you, my child. This song of mine, like the fond arms of love. This song of mine will touch your forehead like a kiss, my child. This song of mine, like
like a kiss of blessing. My song will be like wings to your dreams. It will sit by your side and whisper in your ear. My song will sit in the pupils of your eyes and carry your sight into the heart of things. It will be like the faithful star when dark night is over your road. Thank you.
the first day. Put the question, who are you? There was no answer. On the shore of the Western Sea, in the hush of the sun of the last day, utter the question, who are you? On the shore of the Western Sea, the hush of evening, on the shore of the Western Sea. Da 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 da
Tack. The Sun of the First Day heter den. Nu har vi kommit fram till vår sista sång. Den heter Flower, kort och gott. Det är alltså den allra första tonsättningen jag gjorde. Vad ska vi säga? Vi ska tacka så hemskt mycket för att vi fick komma hit. Vi var lite oroliga om det skulle bli inställt eller inte. Men så vi blev så glada igår när vi insåg att nej, men kom och spela så streamar vi det hela. Så tack så hemskt mycket till Trollhättans jazzförening. Och tack så hemskt mycket ni som lyssnar där ute. Det har varit roligt och härligt att spela för er alla. Karin Burman. Ahmad Al-Khatib. Ove Almgren. Och jag heter Martina Almgren. Tack så hemskt mycket och tack ni som har hjälpt till med ljud och ljus och jobbar med det också. Ja, Flower helt enkelt. Pluck this little flower and take it, delay not. I fear lest it droop and drop into the dust. Da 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 da. Place in a garland, but under it, with a touch of pain from thy hand, and pluck it. I fear lest the day will end before I'm aware, and the time of offering. Pluck this little flower and take it, delay not. I fear lest it droop and drop into the dust. Though its color be not deep and its smell be faint. And its smell be faint. So use this flower in thy service and pluck it while there's time. So use this flower in
my service and pluck it while there's time. Pluck it while there's time. Och passande nog så får ni en liten flower här också. Nu fick de en liten flower efter låten Flower. Visst kan ni spela en låt till för oss. Det är inte så nödbädda. Vi kan. Vi kan, faktiskt. Ni vill. Ja, vi kan. Ni ska. Ja, vi ska. Ja. Kör hårt. Det här är lite av en improvisation med en text. Och det, jag vill säga det att det är Karin som har gjort melodin till den här. Också en fin text. Jag tycker att det är så fantastiskt häftigt med träd som står där, är så stabila, står stilla. Man vet att det är fullt av liv inuti, men det ser alldeles stilla ut. Tagore skrev de här raderna som jag tycker är vackra. Trees are the earth's endless effort to speak to the listening heaven. Tack ska ni ha. Thank you.